nespera. Ragazzi, posso muovere? Hai finito. Helvita var det? Ja, han... Nä! Borde han oftast någon stoppar man tar idag. Nu är det tredje, fjärde det här. Nu är det två kvar. Den här är lite för kort i kroppen. Den här. Den är nog snygg men han är riktigt... Den blir för stor. Sen är det så bra vinklar bakom. Och andra, han ska titta på jättefin. Ja. Han blir nog liksom, han blir nog fin han här och med. Jag har två kvar ännu. Två till en. Det är mycket färg tror jag. Ja, sen en till en. Ja, så är sista där va. Nu har vi två tigar. Den är fin han. Ja. Oj. Oj, han är fin. Men nästa. Oj! Oj, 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 oj.
Ja, habe ich viel. Ja. Ich wollte den Heiligen Gründen.